Jag har fyndat lite grann på en köp- och säljsida på Facebook. Det var en tjej som har en YouTube-kanal också. Hon gör mycket mixmedia och hon har ut massor av såna här A4-stenciler och mindre och stämplar från All & Create. Såna här stämplar är väldigt, väldigt dyra, så jag fick tag på de här rätt så billigt, så att jag är jätte, jätteglad för det. Några har hon använt en gång eller några gånger och inga. Alltså några har hon använt inte någon gång alls. Men här har vi en stämpel. Här ser man att den är ju använd. Den ser ut så här. För mig spelar det absolut ingen roll att de ser ut så här. För jag behöver inte helvita. Men själv så brukar jag försöka att rengöra mina så fort jag använt dem. Men att de ser ut så här så gör det ingenting. För man kan använda dem i alla fall. Så här har vi ett jättefint mönster. På alltså en stencil då. Sen så har vi ett sånt här mönster. Jättehärligt. Sen har vi det här som ser ut som, jag tänker, ved i skogen. Och sedan så har vi det här mönstret. Och den här tycker jag verkligen, verkligen om. Och jag kommer ju använda de här tillsammans med mina Nuvo Shimmer Powder och mina Oxides. Och ja, det kommer bli så himla roligt. Sen har vi det här mönstret. Den här vart jag också jätteglad att jag fick tag i. Naturligtvis är jag glad för allting jag fick tag i. Men jag hann vara snabb här så att jag fick tag på de stencilerna jag ville ha. Och så den här tänker jag kan ju vara både stenaktig men också kanske marmor. Alltså marmor. Alltså det känns som en marmorkänsla över det hela. Och här har vi en stämpel. Det står Follow Your Dreams. Den ser ut så här. Och om man vill här då så kan man använda bara sektioner av den här stämpeln, till exempel. Vill art journaling eller om man håller på med alltså mixed media eller bara kort, så kan man använda och göra en bakgrund med bara några av sektionerna. Så här ser den ut. Ganska stor. Så här är vi nästa. Den här tyckte jag var jättefin. Det var svårt att se på bilden när jag köpte dem, men när jag fick hem dem så fick man verkligen se alla detaljer. Man ser fåglarna här, ett gem där, ett till gem där och så lite text. Och sen det här huset då, som det står Farmhouse 21 på. Jättekult. Här har vi ännu en stencil. Och som jag sagt tidigare, jag älskar ju såna här urverk och kugghjul i det jättehärliga mönster, tycker jag. Här har vi en nyckel som jag också tycker om. Och det här på kanten här är ju jättefint att jobba med. Sedan har vi den här stencilen. Det är en A4-storlek på den. Det är jättefina stämplar och stenciler. Och här har vi ännu ett stämpelsätt då, som är A4-storlek. Och här ser man lite bättre hur det ser ut. Man kanske kan göra så här. Time flies, och sen har vi det här urverket här. Fjäril och så lite text. De här ringarna. Alltså det går att göra så mycket härliga saker med de här. Så här ser de ut då. Glimrar lite grann här i ljuset. Sedan har vi ett stämpelsätt här. Som är blommor och jättefina texter. Den här blev jag kär i. Jag tänker mig att den här kan man ju stämpla på akvarellpapper. Och sen så kan man använda akvarellfärg på den här. Till exempel. Här har vi ännu en stencil. Den är liksom så här avlång. Och det är olika blommor så här. Så här ser den ut. Och där tänker jag också att vill man inte göra något sånt här stort, då använder man ju bara den här biten. Man kanske embossar sin bakgrund med det här. Så det blir ju jättefint. Ännu en A4-stämpel här. Här har vi en siluett. Och så står det små, små. Det står beautiful här. Det är olika siffror. Det är lite, ja, det är allt möjligt på den här. Här ser man eller det är en trollslända. Fine beauty in the ordinary, with brave wings she flies. A heart without dreams is like a bird without feathers. Jätte, jättefin. Alltså, tokfint, verkligen. Och så här ser den ut då, själva stämpeln. Och sedan här så har vi sista. Den här tyckte jag var frän. Inte riktigt min stil egentligen. Men alltså jag tycker om verkligen det här motivet. Det var så fränt. Här har vi lite siffror. Och så lite text. Här har vi lite som schackrutor. Och sen har vi här ett rep med tärningar.
Så det känns lite grann som cirkusaktigt kanske. Jag vet inte riktigt, men lite grann. Och sedan fick jag också med en sån här från All & Create. En alltså akrylplatta då. Som man kan använda till de här stora stämplarna. Så det var ju jättesnällt att de skickade med det. Och sedan sista så har vi den här med kugghjul. Den glömde jag bort, det var näst sista förra, det här var sista. Den här fick jag också. Det är ramar och sen är det en burk med glitter. Jättefint.